då skulle ta och sammanfatta Gävle som musikstad så hade vi stora förhoppningar när vi kom hit på antalet sökande, för vi visste att det fanns ett stort intresse i och kring Gävle, men vi hade inte riktig koll på Gävle som musikstad och vi blev positivt överraskade. Nu är det ju juryn som väljer och vrakar bland alla tusen som tog sig hit och ställde sig i kön. Men det man har tjuvlyssnat och tjuvnoterat så kan väl jag konstatera att ja, åtminstone en, kanske två stycken har jag med mig när vi drar igång fredagsfinalerna i höst. Det vågar jag nästan lova. Och jag tror att en av dem är en liten rockig brud som kommer att ta för sig ännu mer när hon blir varm i kläderna. En liten mörkhårig Amanda Jensen, lite sin egen typ av tjej med en tuff och cool röst. Hon kommer att passa bra i Idol. Så är det. Gävle. 4+.